Det finns de som tycker att elektronik gör oss till innesittare. Då känner de inte till alla våra grejer. Tänk att föreviga Laholmsbukten i september. En indigrabb i Granfjällstöten. Eller med darrande hand filma en älg i 4K strax utanför Orsa. Med en GoPro Hero 4 Black Edition. Nej, vi tycker att det är inne att vara ute. Välkommen till Elgiganten.